Och om vi tittar på hållbarheten efter 10 års slitage. Ja, då visar våra tester klart och tydligt att det är bättre att köpa svensktillverkad oljefärg för 249 kronor burken. Med samma täckning med likadan hållbarhet. Ja, våra tester visar klart och tydligt att det är bättre att köpa svensktillverkad oljefärg för 249 kronor burken. Där är två modeller, det är inga riktiga hus. Ja, våra tester visar klart och tydligt att det är bättre att måla om ett hus för 1992 kronor.